Om du vill köpa coins på FIFA så är det den bästa sidan jag hittat fifacoinzone.com Jag lägger en länk i beskrivningen, det är billigt, det är snabbt, det, det är den bästa sidan jag kunde hitta Tjenare Pontus här och välkommen ska ni vara till en ny video Som jag sa i min Q&A så lovade jag att jag skulle göra en video där jag visar hur jag spelar in redigerar och gör mina bilder till YouTube Jag vet inte om jag lovade att jag skulle visa hur jag spelar in, men det är väl en viktig del av hur man redigerar Kan man väl säga, så i alla fall jag visar det också Det finns inte så mycket mer att säga, utan vi kan börja direkt Jag redigerar, eller jag spelar in med Game Capture, vilket är ett program som följer med Elgato Game Capture Så det har jag helt enkelt laddat ner Eh, om ni inte vet vad det är så eh, kan ni helt enkelt söka på Game Capture HD, så går det att ladda ner gratis Det funkar bara med Elgato Så, eh, ja, om ni har en Elgato så kan ni ladda ner om ni inte redan har gjort det I alla fall, jag brukar börja med att öppna den, sen spelar jag också in min facecam i Movie Maker. Så här ser ni mig Och eh, helt enkelt så gör jag så här då, när jag ska börja spela in jag lägger dem precis bredvid varandra och så bara snabbt trycker jag igång båda två och här så kan jag väl döpa den till test så jag vet vad det är för video Så om jag spelar in. Kan man ändra videotitel, kan ändra spel också och beskrivning om ni vill göra det. Så då ser vi, här så har vi då inspelat och vill ni vara extra noggranna med att synka om ni inte tycker att det räcker bara med att trycka igång samtidigt så kan ni också göra så här att ni gör så ni visar vart ni trycker. Höger, vänster, höger, ner, upp. Och så är det bara att synka så att ni ser att det blir rätt då. Det gör, ni move, eller det gör ni i Vegas sen, det kommer jag till. Men i alla fall, så nu ser vi här. Jag vill göra lite saker. Och sen så kanske jag blir helt tyst ett tag, som jag blir nu. Och då så kanske ni vill klippa bort det tysta, vilket är jättelätt att göra senare I alla fall nu har jag visat laget här och då kanske jag är klar med min inspelning så du klickar jag på stoppa på båda Och så skriver jag Då döper ni den här till någonting, kan vi döpa den till test bara den också? sparar vi den Och sen så Använder jag för att redigera ett program som heter Vegas Pro 13, vilket jag tror är den senaste eller näst senaste, jag är inte helt säker. I alla fall så fungerar den jättebra. Den kostar ganska mycket, men det finns sätt som jag inte ska nämna som ni kan få det gratis på i alla fall, det tänker jag inte ta upp. I alla fall, självklart så har jag betalat för det. I alla fall, programmet ser ut så här ungefär. Och då när ni ska börja redigera så klickar ni på import media och så går ni och lägger in filerna Kom ihåg då vart ni har sparat filerna så att ni hittar dem Där har vi i alla fall test som är min facecam Och sen så ska vi förstås importera den andra också som är gameplay då, den har jag sparat i PS4 mappen och heter då Fifa 15 test jag använder förstås lite mer grejer än så här men det här är basic, det här är det som ni behöver i början om ni ska göra någonting Och det första som kommer upp då, 'Do you want to set your project settings to match this media?' Jag brukar klicka på 'No' för att jag brukar ha automatiskt de settingsarna som jag vill ha Om ni vill ha de bästa som går att ha på YouTube Då går ni helt enkelt hit, klicka på 'File' och så ner till ''properties'' här. Då står det Width. Där ska ni välja 1920 x gånger och sen 'framerate' 59,940, det är 60 fps. Det är inte säkert att ni har 60 fps så det går helt bra att lämna den på 29,970 vilket funkar perfekt på youtube, vilket de flesta också kör med. Jag kör med 60 för att jag har en Elgato HD60 Har ni inte en som är 60 FPS, då lämnar ni den bara på 29,970 Det går också bra att ha den där på 1280x720 Det är 720p på Youtube, vilket också är HD, det duger bra Så om ni vill veta hur ni får den minsta möjliga filen, men ändå har riktigt bra kvalitet Då lämnar ni den på 1280x720 och den där på 29,970 Klicka på 'Apply' och så 'OK' Ni drar in båda filerna då i varsitt lager eller vad man ska kalla det och sen så måste ni faktiskt se till att facecamen ligger ovanpå eran gameplay för annars kommer inte facecamen att synas Så vi drar upp den ovanpå så Men då så ser ni att den täcker upp hela kameran nu Så då klickar ni på den där lilla grejen och så kan ni dra här och ju större ni drar den desto mindre blir facecamen Och sen så kan ni liksom flytta den så här upp till hörnet Ungefär sådär Så har ni er facecam upp i hörnet, ni kan ju lägga den i vilket hörn ni vill liksom Så då säger ni att ni tycker den där ser bra ut och så vill ni kolla snabbt lite trycker jag igång. båda två. Okay. Då kanske ni tycker att fifa-ljudet är för högt då kan ni dra i den här, jag brukar lägga den på ungefär minus A här såg jag då döpa den till test så jag vet Kanske det är lite lågt, kan ni höja den bara tills ni får så ungefär den volymen som ni vill ha. om jag spelar in, Och här ser ni att det blir tyst, det ser ni på ljudvågorna här, att det är helt platt det betyder att jag inte säger någonting eller så, eller det är ingenting som hörs i alla fall Då helt enkelt så kanske ni vill ta bort just den här delen Då markerar ni den genom att ta tag här nere och så håller ni in och så drar ni Då ser ni att det blir så här blått och sen så klickar ni på S, då splittar den både där och där Sen bara klickar ni där på den och så klickar ni på delete-knappen Gör det båda där uppe och där nere och då har det tagits bort. Då vi har ni liksom... Det. Så då ser vi här så har vi då... Och då hoppar den liksom direkt i. tar den bort det som blir tyst. Här ser vi igen, här blir det tyst. Då gör ni samma sak. Ta tag här nere och så drar ni. Klicka på S. Och sen är det bara att ta bort båda. Bara snabbt, helt tyst ett tag. Så här blir nu. Och sen så börjar ni snacka igen. Så där hörde ni, då försvann det liksom. Här blir det samma sak, då är det bara att ta tag här nere, dra, S, och så kan ni klicka på delete direkt så försvinner alltihopa. Så, så i alla fall, kan då vi, då vi att Och då så kanske ni vill... Så det är så helt enkelt som jag gör för att redigera väldigt enkelt och snabbt. Sen så, så kan ni också göra så här i början av videon för att det ska se lite bättre ut, kan ni göra så här. att ni drar uppe i vänstra hörnet, det betyder att den fadar in Kolla snabbt, Som ni ser i. här Så var den ju först borta, min facecam, men så ser ni att den sakta sig in lite Kan ni göra på gameplayet också då, då ser ni, först är det svart och så blir den lite tydligare och tydligare tills den är inne Det gör bara en liten finess att det blir lite snyggare sådär Och då kanske ni tycker nu är ni klara med er video, nu vill ni spara den Då klickar ni på 'file' och 'Render As och så här ser det antagligen ut för er då, fast den där är inte iklickad så det ser ut så här för er, då så tycker jag att ni ska gå här, då står det 'Windows media video w11.vmv' klickar ni upp den och om ni då ska rendera i 720p, då klickar ni på den här och så customize template' Då är det väldigt viktigt att det står 'include audio' för det, om den inte är iklickad då så kommer det inte komma med något ljud, då är det helt tyst i alla fall. Så så länge den är iklickad så är det bra. Jag går vidare till video. Då drar ni upp den här till 100 sharpest. så att er video blir så bra som möjligt, det inte blir liksom pixlig eller någonting. Frameraten kan ni lämna på 29,970 om ni inte spelar in i 60 fps. Om ni spelar in i 60 fps så klickar ni i 59,94 Men om det är 30 FPS, som de flesta är, så lämnar den på 29,970 Sen, och, så, håller ni kvar den här 1280x720 Pixel-aspect-ratio ska vara på 1,000 Inte 1,333, den ska vara på 1,000 Sen bitrate den här kan ni säkert höja till ungefär 12 istället för 6, vilket brukar duga väldigt bra då blir det bra kvalitet, liksom. Ju högre ni gör den här, så blir det liksom bättre kvalitet på videon. Men 12 brukar duga bra. Sen den här behöver ni inte göra någonting. Och eh, här, ska ni klicka i 'Best' på den översta. 'Video rendering quality' ska vara på 'Best'. Den ska inte vara på 'Use project settings' för då kommer den bli, i den här kvaliteten som ni, som ni ser här under er video, 640x360, den ska vara på 'Best' Kom ihåg det, klicka i bäst på den. Sen kan ni ta bort allt det här och så kan ni döpa templaten till vad ni vill. 720p video, kanske den kan heta. Och så klickar ni på OK, så kommer det att komma upp en ny liksom template här. Ni kan också klicka i stjärnan där och så klickar ni på stjärnan där. Så kommer bara era templates som ni har markerat liksom och visas upp, så blir det inte massa. Olika, som ni inte vet vad det är Men i alla fall är ni klara för att rendera, då klickar ni i den templateen som ni vill rendera i Här uppe döper ni er video Så då kanske jag vill att den ska heta... YouTube video Då renderar vi den, och så kommer den att renderas liksom Och det här kommer förstås att ta ett tag beroende på hur lång er video är och eh, det tar också upp väldigt mycket av er, er dators minne, så... Eh, om ni inte har någon jättebra dator så kanske det är bäst att sänka lite Där jag skrev 12 förut kan ni sänka det lite så att inte er dator liksom händer någonting Har ni en bra dator så ska det inte vara några problem, men har ni en väldigt gammal dator och vet att den inte är så jättebra Så kan ni sänka den för att eh, datorn ska klara av det helt enkelt Men jag klickar på cancel för jag vill inte rendera den här eh. Så det är helt enkelt så som jag redigerar mina videos, väldigt snabbt sådär. Men det är så jag gör liksom, det är inte så mycket mer än så utan. Sen så kan jag ju förstås lägga in massa saker och så men det finns mer tutorials på youtube hur ni lägger in bilder och sånt, hur ni skriver saker. Och om ni vill hålla på med sånt, det här är liksom basic vad ni behöver veta. Så det var i alla fall hur ni spelar in videos och redigerar dem. Sen så kanske ni också vill veta hur jag gör mina bilder och det är mycket mer komplicerat att förklara, alltså det går inte att bara förklara så hur jag gör mina bilder. Men eh, jag har gjort en speedpaint faktiskt på eh, en ny serie som jag har planerat inför FIFA 16. Så om ni är intresserade av det så ser ni nu på skärmen en liten bild av den. Där ni kan klicka på den bilden så kommer ni till en olistad video där ni kan få se en speedpaint på en ny bild som jag gör, en liten hint på vad som kommer på Fifa 16, ett litet tag kvar men jag kunde inte riktigt vänta med att göra den så jag gjorde den liksom, passar bra in på den här videon också. Eh, finns också en länk ner i beskrivningen till den videon i alla fall. Men det var allt för just den här videon. Vill ni se speedpainten så eh, gå in gärna och kolla på den i alla fall. Det var allt för den här videon. Så tack för att ni har kollat, glöm inte att lämna like och prenumerera på mig om ni inte redan har gjort det. Följ mig på Twitter och vi hörs i nästa video.